Jag heter Emelie och är 27 år. Jag är född och uppvuxen här i Karlstad. Ja, jag har ju släktingar i Tyskland, så det är klart att dit åker vi för att hälsa på dem och ha en kontakt. Och det har vi gjort regelbundet under alla år. Ja, framförallt så är det ju viktigt för mig att komma iväg just under den tiden som är som kallast här i Sverige. När det är som kallast så mår ju jag som sämst i mina leder, så att det betyder ju väldigt mycket att få komma till värmen då och det blir bättre, så att det blir en paus i smärtan, om man säger. Jag är orolig för att priserna ska höjas på skatterna när det gäller resor. Och det skulle innebära att vi inte kommer ha möjlighet att resa. Och jag skulle kanske inte kunna hälsa på mina släktingar lika ofta. Eller kunna bli hjälpt med mina ledproblem när jag är utomlands i värmen. Så att det är jobbigt.